Ja, men hur läggs med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten video idag. Så idag har jag tänkt att visa mina CSGO-settings, mitt cross här och ja, lite andra grejer. Så yes, jag har blivit frågad väldigt, väldigt länge nu om mitt cross här och mina CSGO-inställningar. Och jag känner bara, vi gör en ny video om det. För det var ungefär ett år sedan jag gjorde en video med mina CSGO-settings. Och helt ärligt så har inte jag ändrat dem så jättemycket. Jag tror inte jag ändrat dem någonting kanske till och med. Men skitsamma, jag känner för att jag gör en ny video igen ändå helt enkelt. Så yes, vi kan börja med mitt cross här. Jag kan inte det utan till. Jag har bara gjort ett eget. Och sen har jag liksom, jag har inte koll på vad jag har. Jag brukar ha ett vitt cross här. Det här då. Ser ni så här, ja. Men jag har ändrat till det här gröna nu. Jag vet inte riktigt varför, men på senaste veckan har jag spelat med grönt. För jag tycker det är rätt nice. Men ni kan ändra till vitt eller grönt om ni vill, det spelar ingen roll. Om ni nu vill ha mitt crosser. Antingen kommer jag skriva mitt crosser i beskrivningen. Mitt crosser kommer finnas i beskrivningen. Det kommer stå crosser med stora bokstäver. Och sen under där så kommer det, ja, kommer du bara behöva kopiera det jag har. Annars så klickar jag här nu. Så kan du bara pausa videon just nu. Och så liksom skriver ni in allt ni behöver för att ha mitt cross här liksom. Ses, vi rullar vidare helt enkelt. Så mitt cross här kommer finnas i beskrivningen. Så det är bara att kopiera det därifrån. Annars så rullar vi vidare helt enkelt. Ja, här kan jag bara visa liksom lite. Ja, nu är inte jag så jätteduktig. Jag har precis vaknat. Men ja, rätt skönt cross här tycker jag. Och jag tror de här gubbarna leder först. Jag bara såg själv på dem bara, vad fan, det är jag som suger eller? Men nej. Den här mappen heter Crosshair Generator V2. Så ni kan ladda ner om ni vill. Om ni vill testa på att göra egna ett crosshair eller någonting. Eller bara spela så här då. För här så kan ni träna spray control och grejer. Och så kan ni klicka på clear så blir det så här. Clear helt enkelt. Ni kan ändra färger på era crosshair om ni vill. Mycket, mycket nice. Och sen så kan ni ta liksom kända spelares crosshair här. Väldigt simpel. Här finns youtubers och streamers crosshair. Crosshair. Skitsamma. Nu tänkte jag visa mina CSGO settings. Så om vi går in på Help and Options, sen går vi in på video settings. Så ser ni, här har vi mina video settings. Så ni ser att jag har low och very low på allting. Och typ known och grejer. Det är för att jag har en väldigt dålig dator. Och jag måste ha lägsta grafiken på typ allting. För annars laggar jag ännu mer. Jag laggar redan nu när jag spelar in och streamar. Men jag laggar ännu mer om jag har högre grafik här. Okej, okay, så brightness har jag 1.6. Eller 1.6 då. Jag tycker det är liksom bra. För har man för mörk så ser man liksom inte spelarna. Jag tycker det här. Ja, ni ser inte skillnaden tror jag inte. Men 1.6. Ja. Och sen kör vi 4:3. Och många undrar för att jag kör 4:3 stretch eller med blackboards. Och jag tror ni kan se. Men jag kör med black, eller jag kör stretch menar jag, inte blackboards. Och om ni inte vet hur man ändrar till stretch ifall ni får blackboards när ni skriver, när ni ändrar till 4:3, sök på YouTube how to get stretch with 4:3 in CSGO eller någonting. Så kommer det fram en tutorial på YouTube. Yes, så 4:3 stretch. Stretch är alltså att det liksom är, det är stretchat, det är liksom brett. Min resolution är den här då. Den högsta. Så det är liksom 1280 gånger 1024 helt enkelt. Jag körde med den här förut, den under den. Men jag tycker den här är mycket skönare. Och sen kör jag liksom full screen och jag kör med det här. Egentligen kan du bara pausa videon om du vill. Och bara klicka in allt om du vill rasa mig. Annars kommer jag ändå gå igenom det. Very low, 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 low grejer. Och sen, jag har ju stängt av den multisampling-grejen. För att om jag har den på så fungerar inte mitt SweetFX. Och för er som inte vet vad SweetFX är så är det ett program, eller ett mod typ. Som gör, man kan inte bli bannad för det, kom ihåg det. Det gör så att alla färger blir skitstarka i CSGO. Och det blir jättefina färger i CSGO. Så du ser spelarna mycket tydligare tycker jag. Och det blir bara allmänt mer nice. Alltså jag måste spela med det, annars blir det så grått och tråkigt. Och vill ni ha en tutorial på hur man laddar ner det, så kommer jag lämna en länk i beskrivningen. Och det gäller samma sak med det här då. Hur man skiftar så här då. Jag kommer lämna en länk i beskrivningen till en tutorial jag gjort på det också. Hur man ändrar så här. Jag kan klicka på en knapp bara och så ändrar jag sida så här. För jag tycker det är mycket skönare att spela med AK på till exempel hög sida. Och AVPn spelar alltid med vänster sida. Och då hinner jag inte gå in och skriva CL under sig. Right hand 1, right hand 0. Så det är skönt att bara kunna klicka på en knapp. Jag på Q.
eftersom jag droppar inte mina vapen där. Eller byter mina vapen där, menar jag. Min viewmodel då? Vad är min viewmodel? Alla klagar på min viewmodel hela tiden, att den är så dålig. Man ser knappt min kniv. Det gör man inte, jag vet. Yes, min viewmodel är FOV är 60. Man kan ha 65, men jag har 60. Och sen så har, det här kommer också stå i beskrivningen ifall ni bara vill kolla där också. Sen har vi viewmodel X. Har jag på 2,5, jag skriver alltid 3 för det är det högsta. Men 2,5 är det högsta egentligen. Så jag har 3 på X. Och 0, är det standard eller? Nej, 1 kanske standard. Så X gör alltså att den glider ut mer på kanten som ni kan se. Så där, nu kom den. Jag kan visa här, om vi drar konsolen hit. Så kör vi. Det här är typ, det här tror jag standard. Sen har vi 3. 5. Okej, så sen har vi Z, minus 2 är det lägsta, men jag har minus 3. Jag vet inte varför jag skriver minus 3, men jag skriver alltid minus 3. Så jag vet inte riktigt om, okej, det är verkligen inte original. Det här kanske är original, helt ärligt. Och det ser för jävligt ut enligt mig. Den är asökt uppe. Så minus 3, kolla nu, bam, det är så jävla skönt. Och sen så har vi då Y har vi då. Innan så hade jag Y på här, minus 3 också, men alla mina polare ser åt mig bara, du ser inte ens dina skins. Varför har du dina skins ens? Och det är sant, jag ser knappt vad jag har. Kolla liksom, man ser inte min kniv. Någonting typ. I princip man ser ingenting. Nu ser man lite av den. Så jag tycker det är skönt om jag inte ser vapnet typ. Jag vill bara se crosshair liksom. Men jag har börjat spela med 0. Så Y kör jag 0 nu. Så jag ser skinsen lite i alla fall. Och ja, men det är rätt skönt ändå. Och sen har jag fått många förfrågningar om hur jag gör. För att när jag går så gungar inte mitt vapen så jättemycket. Nästan ingenting. Och det är en funktion som heter CL_bob_lower_AMT. Den är standard. Är den 5? Nej. Den, även om den är standard 10 eller så här. Jag har ingen aning vad standard är. Men jag har i alla fall satt 0, eller 5 i lägsta. Men jag satte på 0. Så, för det är det lägsta. Och det gör så att det inte gungar när du går med ditt vapen. Vilket jag tycker är väldigt skönt. Det ska vara stilla sådär. För jag stör mig väldigt mycket på att det gungar. Det känns liksom som att crosshairet hänger med också. Och yes. Min sense. Om vi går in här då. Min sensitivity är 0,6. Mouse sensitivity. Och min DPI på själva datorn är 800. Så 800 DPI och 0,6 här. Det är rätt låg. Om jag drar över hela min musmatta. Min musmatta är ganska stor. Rätt standard tror jag. Om jag drar över hela musmattan så kommer jag hit. Bam, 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 bam. Så jag måste dra så här. Väldigt mycket. Jag har vant med det. Jag tycker det är riktigt skönt. Om jag skulle ha hög sens så skulle inte jag kunna liksom HS och klicka så här. Jag måste ha låg sens. Det måste jag verkligen ha. Sen om ni vill ha det jag har här så är det bara att, ja, typ pausa videon och skriv in det. Det här är mina grejer. Så det är bara, här har vi det. Jag kommer inte gå igenom allt det här för det är för mycket grejer. Yes, det var typ det. Och game settings har jag så här. Ja, gott folk. Jag tror det var allt för den här videon. Glöm inte att gilla videon om ni liksom, om den hjälpte er på något sätt. Och länkar till tutorials och grejer finns i beskrivningen. Länkar till mitt crosshair finns i beskrivningen, till min viewmodel också. Så om du har någon fråga eller någonting så är det bara att lämna en kommentar. Så ska jag försöka hjälpa dig om du har problem med någonting. Annars så får ni det bra. Glöm inte att prenumerera på kanalen om du är nya. Så hörs vi och ses i nästa video. Peace!